Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi försöka fixa eller helt ge upp på några av produkter som jag har testat och verkligen hatar. Och jag vill börja med att disclaima, jag hatar faktiskt väldigt få av de här produkterna. Men det här är helt enkelt produkter som jag inte har gillat, som jag inte har tyckt om, som inte passar för mig. Och om du gillar några av de här produkterna, go for it. Jag är alltid glad när ni hittar saker som ni tycker om. Och kanske kan anledningen till varför jag tycker illa om en person, Lord have mercy, om en produkt kanske gör att ni älskar produkten mer. I don't know, we'll see. Och idag är det alltså ett full face med sådant. Så allt smink som vi använder idag är alltså produkter som jag inte tycker om av någon anledning. Och vi ska såklart diskutera varför. Det är svårt med sminkprodukter för att det finns så himla mycket. Vi har allihopa olika förutsättningar, vi vill olika saker, vi har olika hudar, alltså you name it, det finns så himla mycket. Och jag ska inte lägga basen direkt, jag ska börja med brynen och ögonen precis som vanligt, men jag ska börja preppa min hud och därför ska jag också berätta varför jag gör detta. Foundationen som jag sen kommer att använda är det här. Det här är NYX Bear With Me Blur Blurring Tint Foundation. Jag har den till två färger och den här är fruktansvärd på min hud. Jag har sett den här på så många människor. Det är en väldigt väldigt matt och härlig foundation tycker många. Jag hatar den. Min torra hud vill dö. Och vi ska göra två stycken saker med det här och se om vi kan få ett fint resultat. Vi ska blanda i en olja, det gör vi när vi kommer så långt. Men jag ska också preppa huden. Jag har preppat, eller jag tänker preppa huden här på kameran så ni verkligen får se vad jag gör. När jag spelar in det här så är det kväll, så jag behöver inget solskydd eller så. Jag tvättade ansiktet precis nu innan. Och jag ska använda två stycken produkter som jag verkligen tycker om. Båda de här är från Comfort Zone och det här är från deras Hydra Memory-serie. Water Source Serum som är ett fuktserum och Rich Sorbet Cream som är väldigt väldigt återfuktande och härligt, men det är inte en flötig kräm. Så jag börjar med att återfukta och preppa huden ordentligt. Jag tar relativt mycket av båda produkterna för att de får chansen att sjunka in nu innan jag sen kommer göra basen liksom. Men det här är så viktigt när ni har en foundation som är matt, oavsett om ni har oljig eller torr hud. Att inte preppa huden innan en produkt som är väldigt, väldigt matt, det gör att den kommer att se lite torr och crusty eller se väldigt kakig ut. Älskar dessa. Det är också inte tillsatt parfym utan det är vad heter det? Det är inte tillsatt parfym utan det är eteriska oljor. För de här är ju väldigt, de har väldigt högt antal naturliga ingredienser. Jag älskar Comfort Zone. Och de här produkterna har typ en, för givetvis hyaluronic acid som många återfuktande produkter har. Men den har också ett prickly pear extrakt som gör huden så himla lystrig men också så himla återfuktad. Så jag jobbar in de här ordentligt i huden. Okej, vi ska börja med brynen. Och jag har två brynprodukter som jag tycker är illa eller sämre om. Och den ena är Fluff Up Brow Wax ifrån Benefit. Jag vill också säga det att Benefit är några av mina absoluta favoritbrynprodukter. 24 timmar brow setten är en av marknadens bästa traditionella bryngeléer. Alltså de är så bra och de gör så otroligt, otroligt bra brynprodukter. Men jag vet inte riktigt, det här didn't hit the mark så att säga. Det här är deras Fluff Up Brow Wax. Det är en vit som blir genomskinlig i brynen. Men det här gör liksom ingenting för mina bryn. Jag vill säga det att den här typen av produkt är typ det nya spicy när det kommer till bryn. Det är alltså typ som en hybrid mellan gelé och vax. Och min nya brynfavorit är ju just en sån här typ av produkt. Så att det är inte så att hela brynkategorin är någonting som jag tycker illa om. Utan det är just den här. Och jag vet inte vad det är, men den här gör ingenting för mina bryn. Min absoluta favorit just nu är ju Anastasia Beverly Hills Brow Freeze Gel. Det är verkligen en lite mer true vax och geléhybrid som jag tycker jättemycket om. Men alltså mina bryn håller inte uppe med den här. Inte om jag låter dem vara, ni vet, lite nerpluttad, inte om jag gör, ni vet, hela lamineringsgrejen. Det här gör, den här gör liksom ingenting. Jag ska låta den här kalla helt innan vi fyller. Kalla. Men jag ska låta den stelna helt innan jag fyller i brynen. Men de blir så mjuka och inte alls följsamma. Eller jo, det är det de blir. De är ju följsamma fortfarande och sitter inte alls där de ska. Och jag tycker, jag får inte till det med den här helt enkelt. Okej, så nu har det då gått några minuter och jag har en helt ren spoolie. Och om ni ser nu, alltså, jag vet inte om jag ska kunna demonstrera, men ser ni att det är ingenting som tar emot liksom när jag petar i brynen. Och de sitter helt enkelt inte fast alls där jag sätter dem, utan jag kan liksom, de är möjligtvis lite liksom lite mer
upprätta. Alltså förstår du, de fastar där men de åker ner lika fort igen. Skulle det blåsa nu så skulle det liksom bara tjup tjup. Och jag vet ärligt talat inte hur jag ska kunna fixa sån här produkt. Mycket produkter kan man använda liksom i brist på annat. Men den här gör liksom ingenting för mina bröder. Jag kan lika bra strunta i det här steget helt. Vilket är synd liksom. För att jag gillar som sagt verkligen Benefit. Men det här är inte en produkt för mig. Och jag vet att jag har sagt det tidigare. Så den här kommer nu åka rätt i papperskorgen. Ja, så är det med det. Brynpennan är en produkt som jag trodde, holy shit, det här kommer bli min favorit. För jag älskar idén med gelé på ena sidan och tuschpenna på andra. Där är nämligen Build a Brow med Benefit, nu jävlar, Maybelline. Och jag har den här i två färger. Och jag vill säga att jag har medium brown och ash brown. Och det största problemet med den här, jag älskar fortfarande tanken, det är bryngelé på ena sidan, det är en, alltså en, vad ska man säga, en tuschpenna på den andra sidan. Sitter jättefint, jättebra, men de är så lågpigmenterade och färgerna är den mest whack som jag någonsin har sett i brynprodukter någonsin. Det här är alltså färgen ash brown, jag bara målar lite här nu, och nu målar jag hårt så att ni ska få se. Färgen kommer ut helt ok. Men den här blir så varm på min hud. Alltså det ser ut som att jag har röda bryn. Och det här är alltså medium brown som jag målar här bredvid. Och här ser ni verkligen hur lågpigmenterade de här är. Det där var ändå ganska bra tycker jag, ash brown. Men alltså den här är så lågpigmenterad att jag vet inte vad jag ska göra. Och det är ordentligt blött så att det är inte så att det inte finns produkt. Men den här blir liksom verkligen ginger färg typ. Och det är ju nice för de som har väldigt varma bryn. Men jag förstår inte varför den heter medium brown då. Då borde den ju heta typ auburn eller något annat. Och jag vill säga att jag kan make this one work. Den funkade liksom... alltså själva formulan är fin. Det är inget fel på formulan. Den är blöt, den är lätt att jobba med. Den torkar inte ut, bryngeléet är jättebra. Men alltså färgerna är katastrof. Och nu har jag ganska oplockade bryn. Så de är lite bushy här ute. Alltså där det inte ska vara hår tycker jag. Men jag ska försöka måla i här lite så att ni ser. Jag vill säga det att färgerna är helt ok nu. För att det här är relativt... alltså jag har lite varma bryn i sig för att min färg har åkt bort. Och jag vet inte hur mycket man kommer se i den här videon. Men under dagen så blir mina bryn så varma av det. Alltså de är röda, man ser precis varenda streck var den är varm. Och jag är väldigt mest besviken bara på själva... ja, på själva liksom färgen. Det är synd för jag hade så hög förväntning på det här. För jag har aldrig sett en penna och gelé i samma. Det är precis vad jag alltid har velat ha. Nu, fan, alltså nu vill jag dock säga att färgen är inte katastrof vid applikation. Det upplever jag att den har varit innan. Det tycker jag inte att den är nu. Det är bra när jag roastar det, men det är precis därför vi gör de här videorna. Kanske kan jag byta åsikt om dem innan de åker ut åt helvete ur min kollektion. Men den blir varmare under dagen. Och jag kommer kanske på den här 5-6 timmar när jag går och lägger mig idag bara. Nu tar jag lite av bryngelén bara för att jag vet ju då att Benefits inte gör någonting för mina bryn. Så om brynen nu håller lite bättre, alltså det ändå ser ok ut, så vet jag lagt ut den här bryngelén. Och den här bryngelén är svinbra. Och den här lilla borsten är också svinbra. Det är därför jag var lite så himla, eller lite ens, jag var så himla besviken att det här liksom inte var... ja, färgerna inte är för mina bryn helt enkelt. Nu måste jag dock säga att jag tycker typ att det ser ganska bra ut. Men jag måste ändå säga att jag tror att jag behåller, jag slänger den här som heter medium brown. Den färgen kommer aldrig funka för mig och jag kan inte direkt ge bort den till en vän eller så. För det är inte så hygieniskt eftersom det är en penna. Men jag behåller ash brown. Så kanske, om jag fortfarande tycker att det är fint när jag går och lägger mig idag, så kanske jag behåller den. Det måste jag ändå säga. Ingen hemlis att Gloss Gods That Base är min favorit ögonskuggsbas. Och de släppte nyligen, jag behöver inte ta fram alla färger jag har. De släppte nyligen en genomskinlig ögonskuggsbas som skulle vara... nu slängde jag iväg min Dyson utav helvete. Aj, aj, aj. Det här skulle vara då exakt samma produkt men den är genomskinlig. Jag tycker inte att den är exakt likadan. Jag kan inte använda den på samma sätt. Jag tror att den här ögonskuggsbasen som är genomskinlig är bättre. Alltså det är inte en dålig ögonskuggsbas. Den här hatar jag absolut inte. Det är bara värt att nämna igen. Som sagt, den är helt genomskinlig. Och den är inte alls lika tacky, alltså klibbig liksom när man har jobbat ut den, som de färgade. Vilket betyder att jag tror att det är många som är lite oljigare som kanske inte har upplevt att That Base funkar skitbra. Jag tycker dock det, jag har sminkat andra människor med oljiga lock massa gånger med That Base, men ändå, det är många som föredrar en genomskinlig. Och då tror jag att den här skulle passa bättre för någon som är typ oljigare eller...
har mer movement på locket. Alltså typ mer hooded eyes eller så. Jag tycker att den här är ok, jag tycker att den är bra. Men jag tycker inte att den är lika bra som originalfärgerna. Och jag önskar att de hade kallat den här, oj oj oj, nu slängde jag, slog i lite, går det bra? Jag önskar att de hade använt en annan, ett annat namn för den genomskinliga. I have to say that. Jag har två ögonskuggsprodukter som jag kan inte get behind. Det ena är de här, om ni såg min House Labs video så vet ni att jag älskade i stort sett allting från House Labs, men inte dessa. Det här är House Labs High Power Pigment Paints. Och jag hade så stora förhoppningar på de här. Jag har använt dem flera gånger. Jag har den här matta, orangea och den skimriga guldiga. Och jag kommer använda den guldiga idag. Jag har testat den här med ögonskuggsbas, utan ögonskuggsbas, som en eyeliner, som en ögonskugga. Och hur jag än gör så får jag inte den här att funka. Det här är inte en produkt för en nybörjare tycker jag. Jag tar en lite fluffig pensel men ändå en ganska platt så att jag verkligen får ut pigmentet. Det här är inte en ögonskugga för en nybörjare. Och det stör mig lite för att de får då låta som att det här är jättelätt att jobba med, bla bla bla. Det här är inte en lätt produkt att jobba med. Och det är samma sak med de flesta väldigt pigmenterade skuggorna i den här typen utav skugga. Det här är inte en ful produkt, den sitter helt ok och fint. Inte de 150 000 timmarna som House Labs själva tycker att den här håller. Och jag, har ni inte sett min House Labs video så borde ni verkligen gå och kolla på den. För att resten av produkterna är absolutely insane. Alltså de är så bra. Och som ni ser så är ju den här fin. Men den är så svårjobbad. Och den är så svår att få jämn på de två ögonen. Torka fort, svår att jobba med. Det är helt enkelt inte en favoritprodukt för mig. Nej, så produkten är verkligen så jävla svår att jobba med. Och jag gillar såna här typer av skuggor annars som är, ni vet, bara på locket, you're good to go. Jag tycker inte att den är något bättre eller sämre med eller utan ögonskuggsbas under. Den oavsett så, det är det här jag menar, jag vet inte om ni kan plocka upp det på kameran för att det är så sparkly. Men här blir det som små fläckar, hur jag än jobbar så blir det fläckar. Nu ska jag lägga lite andra skuggor ovanpå den här så att vi förhoppningsvis kan få en look som jag, ni vet, vågar lämna huset i, eftersom jag faktiskt ska, jag älskar att jag filmar en sån här video när jag för en gångs skull ska lämna huset här hemma. Men, och lämna huset menar jag längre än en hundpromenad. Nej, men det här är inte min favorittyp av produkt i alla fall. Den guldiga är mycket finare än den orangea. Den här blir så fläckig hur jag än gör, med fingret, med en borste, på en ögonskuggsbas, utan en ögonskuggsbas, bara på huden, på foundation. Alltså den här, jag kan inte få de matta formulerna att funka. Jag kan bara inte det. Så jag rekommenderar inte de här, speciellt inte för att det finns så himla mycket bra skuggor i den här typ kalibern. Så jag tycker vi screw that. Och det är samma sak egentligen med den här. Det här är Nimya, vilket är en stor besvikelse med tanke på att det här är Nikki Tutorials märke. Och är det någonting som hon är grym på så är det ögonskuggor och ögonskugga. Hon släppte den här paletten med sitt märke Nimya. Och det här är, alltså den här paletten är inte, den är inte dålig, den är bara inte värd prislappen. Den är också väldigt, väldigt spretig för en normal konsument. Skimrarna är fina, de är inte svinfina. De matta skuggorna är bra men inte svinbra. Det finns mycket annat här, och eftersom jag har väldigt mycket skimmer och got going on så kommer jag fortsätta med det. Jag tror att jag tar disco stick här. Eftersom jag har lite blått på mig typ, så försöker jag kalla ner den här looken lite, lite grann. Jag tog dock varma smycken av den här anledningen att det blir lite varmt, det blir lite kallt, det blir lite. Och jag tror jag ska ha den där penseln igen bara för lite lättare att blända på den här. Men de är så pigmenterade, de här skimmerskuggorna. Men de är så svåra att jobba med. Alltså det blir asmycket eller ingenting. Det finns inget mellanting alls. Inget give, ingenting. Vill du alltid ha, det här är en helt ren pensel, vill du alltid ha enormt mycket skimmer och bara ah, jag vill vara, du vet, jag vill att skator ska hoppa på mig på stan liksom. Absolut, alltså för att skator gillar obviously glimrande saker, ni förstår. Jag försökte vara rolig, I'm sorry. Vill du ha det, absolut, annars, no way. Det går inte att göra något mellanting. Och det är väldigt viktigt för mig att en skimmerskugga kan vara både diskret och superintensiv. Jag vill ha någonting mer, undrar om jag ska ta Mr. och Mrs. Tutorial här också.
lite grann i inre och yttre. Men som sagt, jag tänker inte, den här ögonskuggspaletten har jag också gjort en hel del looks med. Jag vet att det inte syns, men det har jag. De är bara väldigt hårt packade skuggorna. Och jag skulle aldrig sträcka mig efter den här paletten. Det finns så mycket bra ögonskuggspaletter på marknaden. Och det här är, this is not it liksom. Ska vi lägga lite blå liner eller? Just a little bit. Bara för att ni ska få se. Nu har jag väldigt mycket skimmer så kan det vara svårt att se ändå, men kan ni få se i alla fall att jag använder och matta lite med. Fuck, jag tänkte om jag kanske skulle ha lite blått, men vet ni vad, jag skiter i det. Det här är inte en palett för mig, det är inte en palett för nybörjare. Och jag är faktiskt ganska besviken. Och jag tycker att det är spännande att Nicki Tutorial, som är en av världens största influencers, hon har alltså kränkt miljarder ögonskuggor, jag skojar inte, genom åren till alla möjliga människor. Hon har gjort några av de sämsta egna märken och collabs genom tiderna. Nimia är ingen succé. Inte nödvändigtvis dåliga produkter. Jag tycker till och med att hudvårdsprodukterna är helt okej bra. Det finns en recension på min kanal. Jag har också använt dem en hel del om ni söker på min kanal efter Nimia. Men utöver det så, hennes collaboration tillsammans med Beauty Bay var shite. Jag älskar Beauty Bays egna formula och ändå var den piss dålig. Det är den värsta paletten de har släppt. För att inte snacka om katastrofen med Too Faced för många år sedan och så. Hon gör liksom inte egna produkter så himla bra, och det tycker jag är konstigt och ganska chockerande, om jag ska vara helt ärlig. So this isn't it. I will not be using it anytime soon. När det kommer till mascaror så är det väl ofta så, tycker jag, att när antingen mascaror funkar eller så funkar de inte. Och det finns liksom inte så mycket jag kan göra för att få en mascara att funka bättre. Men jag ska göra mitt allra yttersta idag för att försöka få bästa resultatet utav inget mindre än Kylie Cosmetics Kai Lash. Alltså, Kylie Cosmetics är ett väldigt intressant märke, tycker jag. För att de är inte nödvändigtvis dåliga på allt de gör, men allting är relativt, och då menar jag verkligen allting tyvärr, relativt mediokert för prispointen. Och det är väldigt tydligt att prispointen är satt för att Kylie Jenner är en av vår tids mest influerande människor. Och jag tycker typ att hade prispointen varit lite lägre, då hade det fått lite mer, okej, det här kan man komma undan med och så. Med det sagt så finns det en del saker från Kylie Cosmetics som jag absolut älskar. Till exempel deras läppoljor. Nu kommer jag då att göra mitt bästa för att få den här mascaran att vara så fin som möjligt. Och jag använder en liten flansböjare. Det här är en av mina favoriter, det är L.O. Cosmetics. Jag tycker den är riktigt bra. Och jag har också använt fransserum nu relativt religiöst i över en månad. Så mina fransar har faktiskt aldrig varit finare, om jag ska vara ärlig. Och jag kan säga att jag hade inte börjat med fransserum sist jag testade den här. Så kanske känner jag lite annorlunda idag, we'll see. Böjer dem väldigt försiktigt, var inte så hårdhänta när ni böjer saker. Borsten är väldigt klassisk. Den är lite sky high-ish, better than sex-ish från Too Faced, alltså om ni vill ha någon typ av referenspunkt. Många mascaror blir också, vill jag säga, med tiden väldigt mycket bättre, för att när de inte är lika blöta längre. Men om jag minns rätt när jag testade den här, jag använde den fler gånger än i den videon som jag testade den i, givetvis, men det är att den här var redan från början ganska torr. Och nu är den hella torr, och den har inte runnit ut i tid, skulle jag gissa. Nu ska vi se, 6 månader. Ja, vi kanske är ungefär på 6 månaders, vad heter det, linen nu då, från att jag testade den till nu. Jag kan ha fel på det, men oavsett så har jag använt den så lite att den borde inte ha börjat torka upp för mycket än. Men en mascara börjar ju torka sekunden som du, alltså, öppna den. Aj, alltså, den här mascaran, dra åt helvete. Den gör ingenting för mina fransar. Alltså, då menar jag att den gör inte någonting. Skittorr, skittråkig. Jag har använt den här ganska lite, så att den är liksom nowhere tom. Men den är så fucking torr att den är, ja, den gör ingenting. Innan jag hoppar in i basen så tänker jag att vi pratar om dagens doft. Och jag har givetvis valt en doft
som passar in i temat. Och vi ska prata om en av mina favoritdoftmärken, eller ett av mina favoritmärken, punkt. Vi ska nämligen prata om Sol de Janeiro. Och det är lite svårt att göra en sån här video, för hur fixar man en parfym? Men det här är någonting som jag har gjort några veckor, för att jag håller på att förbereda mig för att göra en full recension på alla Sol de Janeiros dofter. Inget sponsrat och ingenting, utan jag vill bara göra en full recension på dem. Och då har jag använt alla mina dofter, och den här doften har utgått. Den går att få tag i på vissa sidor, fortfarande på internet och sådär. Det är inte alls länge sedan jag såg den heller i en butik. Men det här är alltså den turkosa, som också haft en kräm i den. Och det här har aldrig varit en favoritdoft, som ni ser. Jag har inte använt mycket eller i den här. Och det här är en coconut cream och toasted pralin doft. Och det här är en doft som på mig, och det gjorde även, vill jag säga, kroppskrämen. Konsistensen på kroppskrämen, fantastisk. Men här har de försökt att göra, ni vet, en så här rostad, karamellig doft. För att alla Sol de Janeiros dofter är ju väldigt så här söta och karamelliga och så. Här har jag liksom försökt att göra en lite mer vuxen, rostad variant. Men på mig luktar den här bara, den här luktar bara, utan någon annan doft i inblandat, tvål. Rostad tvål, jag kan inte. Alltså det luktar som en sån här, ni vet, om ni går in, har ni någonsin gått in i typ en sån här hälsokraftbutik och doftat på typ hårdtvålarna som inte har någon tillsatt doft, typ så här. Det är typ bara chiasmör och alla andra grejer, typ så här. Och det behöver inte nödvändigtvis lukta illa. Det är bara det att det är inte så här, det är inte något jag vill gå runt och dofta, förstår ni? Och så doftar tyvärr det här, så jag förstår att den här inte längre finns. Men inför den här videon då, så har jag i några veckor testat alla möjliga kombinationer. Och jag insåg just att 62an, och jag precis köpte en ny, och då har jag köpt den stora. Det här är 62an, som är deras pistachio och salted caramel. En av mina absoluta favoritdofter genom tiderna. Och enligt mig en utav Sol de Janeiros bästa dofter. De här två dofterna ihop. Så om du har den här, du tycker att den läcker lite, du vill ha lite mer, du vill ha någonting annat, köp, gör inte så, köp 62an och blanda dem. För då istället så blir det den här söta saltade karamellen som vi har här, och det är ju också pistachio den här, så det är lite så här pralinerna, pistachio, det går rätt fint ihop liksom. De här blir så goda. Du får det här som sagt, rostade, naturliga, kokosiga, men så får du det här söta och inbjudande från 62an. Svin trevligt sätt. Och jag kan säga att om ni har en doft hemma som ni tycker är tråkig, så testa att blanda upp den med en annan doft. Att layra, alltså lägga lager på lager av parfym, gör verkligen att du kan göra sjukt unika och roliga liksom dofter. Så det är mitt tips när det kommer till den här, om du råkar ha lilla turkosa i skåpet någonstans där hemma. Okej, hoppla hoppla, ögonen är ändå ganska snygga. Det är synd att mascaran inte är så jättefin. Jag la lite ett lager av min favoritmascara ovanpå för att försöka rädda upp det lite grann. But it didn't do much, så att säga. Nu ska vi då hoppa in i den här jävla blur. Och jag vill verkligen säga det, att jag tror att det här är en helt fantastisk foundation om du är oljig. Men jag är så fucking blek. Ja, det är jag också i och för sig, men det har ingenting med att göra. Jag är så fucking torr att jag kan liksom inte få den här att funka. Så idag ska jag bara se, jag har aldrig testat det här som jag ska testa nu. Men det här är ju en klassiker om saker helt enkelt, där jag får blanda två färger. Och det är för övrigt 02 och 04. För det första så börjar jag blanda ihop färgerna lite. Men jag har aldrig testat med den här foundationen, och det här funkar inte alltid. Idag får vi hoppas att det funkar. Jag ska nämligen blanda in en olja, och den här älskar jag. Det här är Maracuja, alltså Virgin Maracuja Luxury Face Oil ifrån Drunk Elephant. Och man kan antingen välja att blanda den rakt in, och jag tar ganska mycket för att den här är väldigt matt. Man kan antingen välja att blanda in den rakt i din foundation, eller så lägger du oljan först och bländar sedan liksom på ansiktet. Och jag vill säga att alla formuleringar utav foundations kommer inte blanda fint med en olja. Det är en liten chansning. Det här är en foundation som är silikonbaserad. Alltså första ingrediensen på listan är silikoner, och det går inte alltid bra ihop med en olja. Och jag är medveten om det, och jag testar ändå nu. Jag har en liten svamp, jag kommer ta lite på svampen först och sen bländar vi. Och jag hoppas bara att det här ska göra att den blir lite mer spreadable, lite liksom passa min hud lite bättre med det här lite fetare, oljiga. Och som sagt, jag tror inte vi ska missa eller glömma bort hur bra jag har preppat min hud innan. Jag har gjort min hudvårdsrutin tidigare idag,
tvättat bort ansiktet, alltså typ det gamla solskyddet och så, och återpreppat. Och det är så jag skulle rekommendera er att göra om ni till exempel ska sminka om er bas, till exempel på kvällar och så, alltså till exempel partajer eller vad ni nu vill, att få bort liksom allt smuts och så som ligger på huden. Oj, oj, oj. Det är ju onekligen bättre. Men den är ju fortfarande, alltså ser ni, alltså jag tog en hel pipettolja och ändå så är jag så matt. Alltså, det är faktiskt helt galet. Den spreadar i alla fall väldigt fint, och vad jag ser än så länge så guppar den inte ihop sig. Alltså det är risken då när man använder en olja tillsammans med en icke oljebaserad foundation. Och det är ju helt enkelt att den pillar och blir liksom klumpig. Så det här är ju inget bra test att testa om ni inte har tid att göra om det. Men den är ju mycket mycket finare. Framförallt så känns den mycket skönare på min hud. Jag skulle säga att den absolut inte har klumpat sig. Så det här testet har ju verkligen ett success. Och här finns det då mer faktorer. Det kan ju vara så att det här blir fult om en liten stund när jag lägger concealer. Åh, jag fasar concealern för den är... Jag lägger concealer så att saker liksom börjar att buncha upp. Så man får hålla lite kik på basen när man håller på så här. Men från avstånd, it's looking really good, tycker ni inte? Jag har en lyster i huden som inte är galen. När det kommer till resten av basen så kommer jag att hoppa lite mellan stegen. För att lite i puder, lite i kräm, lite i sås. Så att det kanske inte blir det mest naturliga. Concealern som jag ska använda nu är en av de mest heartbreaking grejer ever. För att jag älskade foundationen. Och då menar jag älskade foundationen. Men Makeup by Marius Surreal Skin Awakening Concealer. Som jag tror kommer vara lite mörk för den här basen. Men ärligt talat, we'll make it work. Alltså den här är inte fin. Och jag vet att det ser galet ut, men jag tror inte att det kommer se så galet ut sen. Med färgen alltså. Den här är inte fin. Jag vet inte vart de tappade bollen på den här. För att foundationen är så jävla fin. Alltså vi snackar, den är så fin, den är så fin, den är så himla fin. Lystrig, lagom täckning, sitter fint hela dagen, du vet, alla grejer. Men den här concealern, gud vad måste dock säga. Att den här sitter ju mycket bättre när man har en väldigt oljebas under. Nej, det gör den inte alls. Jag ljuger redan. Nej, alltså den här klumpar upp sig. Den sitter inte fint under dagen. Jag har testat den nu tillsammans med Makeup by Mario eller foundationen som är liksom samma som den ska höra ihop med. Fruktansvärd. Färgvalet kan ju inte bli någon annan än mig själv. Det var närmaste färgen som fanns kvar i lagen när jag köpte den. Men, alltså den har inte fin täckning. Den har inte, sitter inte fint. Den täcker ingenting. Och jag vet att det ska vara så här, ni vet, awakening, better, blablabla. Men alltså jag förstår inte hur de fumblade bort den här concealern så bra. När foundationen är helt galet fin. Cause it's really really bad. Alltså det är inte ens lite katastrof. Det är katastrof katastrof. Jag fattar inte. Det här är på riktigt en av de sämsta concealerna jag har testat på väldigt väldigt länge. Och det är en chock för Makeup by Mario. Jag har snabbt blivit ett av mina mest använda sminkmärken. Så det gör mig ledsen. Jag kommer köra lite setting spray nu. Fast egentligen, jag vill köra lite i lager. Och den här produkten har jag egentligen tyckt om. Man måste skaka den för den är lite duofejsad. Men doften, alltså tyckte typ inte, jag kommer inte ihåg vad jag tyckte första gången när jag körde ett full face med Gucci liksom. Men alltså jag får dödsmigrän om jag sitter kvar i rummet så jag sprutar den här, för doften försvinner aldrig. Många setting spray kan dofta ganska mycket och sen så försvinner det efter en stund. Och sen vill jag också säga att den har lite för fin mist. Alltså jag vet inte om ni ser, vänta om jag gör så här kanske. Den har liksom, nu har jag fläkten lite igång så det flyger runt lite. Men den är så fin så att det känns inte som att jag får någonting någonsin på ansiktet. Och jag måste vara jättenära. Och sen så känns det som att jag kör rent och skärt rosvatten i ansiktet. Så det här är inte en favorit. Resultatet utav misten är fin. Men de där sakerna är liksom också helt avgörande för om jag kan använda den eller inte. Och jag kan inte använda den här av den enkla anledningen. De här blev jag besvikna på. Det här är Grande. Alltså de har jag i mitt favorit franserum. Det är inte det jag använder just nu, men jag har använt det i flera år och tycker jättemycket om. Det här är deras Grande Pop Plumping Liquid Blush. Och
Jag hade den här i 2 färger när jag testade den. Och alltså, den ljusaste färgen är så ljus att den syns inte på någon hud typ. Oj oj. Alltså jag tyckte att jag tog så lite. Alltså den syns inte på någon hud typ, punkt slut. Alltså inte den ljusaste huden. Jag är så blek och jag var så blek när jag testade den. Och ändå så kunde man liksom, alltså jag kunde inte. Sen förstår inte jag hur ett blush kan vara plumpande. Alltså jag, som ni ser så blir resultatet helt ok och fin. Den här färgen också som jag har heter Cinnamon Sugar. Och den är fin. Men den sitter så dåligt på ansiktet. Plus att den lyfter. För att jag tyckte helt okej om, när jag bytte till den här färgen i den testa videon, om inte jag missminner mig. För att jag testade den ljusa först. Så tyckte jag att det blev bra. Men nu har jag testat den ganska många gånger. För jag fattade inte först att det var det som var problemet. Men efter en 4 kanske. Jag gissar lite nu, men 4 timmar kanske. Då har jag stora fläckar på kinden. För att den inte håller. Alltså den har inte lång nog hållbarhet. Och jag förstår inte hela plumpande grejen. Hur kan ett blush vara plumpande? Alltså plumpande är ju, ni vet, som ett läppglans som sticker lite, ni vet, så att det blir så här, ser ut som att man har större läppar. Och det är ju väldigt, väldigt populärt, men jag förstår inte hur ett sånt här kan vara det. Men mitt största problem med den här, för jag älskar förpackningen, jag älskar att det är mycket produkt, det är en fin applikator, men den håller inte. Och jag har testat den med många baser nu, minst 4 eller 5 olika baser, och det blir alltid samma stora fläckar på kinderna. Åh fy, alltså nästa produkt vill jag typ inte använda på ansiktet. Jag vet inte varför jag plockar fram den här, jag kanske inte använder den. Det här är Liquid Highlighter från P. Louise, och det här är ifrån Michaelas kollektion tillsammans med dem. Och de här är lila. Och på min hudton så ser det jag ser bara sjuk ut. Och de är lila och blå. Jag har 2 stycken olika färger, vi ska se om ni ser. Okej, den ena är lite duokrom, så den är lite mer grön typ. Men den andra är blå och lila typ. De här är, alltså jag förstår inte, jag vill inte använda dem. Jag har ångrat mig nu. Jag ska bara ha lite papper här och torka bort dem. De här formulamässigt är helt okej fina. Det vill jag inte bråka om. Men jag förstår inte hur någon kan få de här att se bra ut. Alltså jag gör inte det, katastrof. Katastrof, hela den kollektionen. Katastrof faktiskt. Om man inte är mig som typ såhär bara wow, blå ögonskugga, så förstår inte jag alls vad någon skulle tycka om den kollektionen. Och de här är, alltså det ser fruktansvärt ut. Nu ska jag gå ut, jag tänker inte använda dem. Så vi använder en annan highlighter som jag också blev chockad över hur lite jag tyckte om. Men nu när jag vet hur man använder det lite bättre, så använder jag lite mer. Det här är från ett av mina favoritmärken, det är Physicians Formula. Och det här är deras Butter Highlighter. Jag vill säga att den här legat i min låda. Den har inte varit med någonstans, så ser ni hur mycket den har typ skrynklat ihop. Sen ser ni att den inte sitter kvar i pennan. Och det här är en så ljus färg. Jag ska ta med en ganska fluffig pensel och inte ta för mycket. Då kan jag få den att funka. Den är också lite som en hybrid mellan kräm och puder. Alltså den är lite så här putty-ish. Och det är en väldigt behaglig highlighter. Alltså formula. Och om man använder det på det här sättet, för det var inte så här jag använde den först, men om man tar en väldigt fluffig pensel så här, som inte har så mycket men den har mycket studs i sig liksom, då blir highlighten mycket mycket mjukare och därför mycket mycket finare. Och det visste jag typ redan att jag hade kunnat make it work. Men de gångerna som jag har testat den här, då har jag liksom gått lite mer ham, du vet, lite mer så här som jag brukar göra, för att jag gillar mycket highlighter. Men om man tar mer highlighter än så här, då ser det ser bara, alltså texturen, jag har nästan ingen textur på mitt ansikte. Jag har inga synliga porer, inga orenheter på kinderna och så. Så alltså man får så mycket textur trots att jag inte har någon av de grejerna. Så det här är en jätte jättefin produkt, men very sparingly. Och den här färgen då som heter Pearl, alltså det är verkligen bara för de allra vitaste vita alltså. Du kommer se så ashy om du bara är, du vet, 2-3 nyanser mörkare än mig. Det är knappt så att jag kan ha den utan att det ser ashy ut. Jo, så här lite som bara en all over glow. Men om du tar mer, absolut inte. Så att jag tycker också färgvalen är lite ute. Vad jag förstod det som, så är de här på väg bort. Förståeligt. Hela resten av Murumuru Butter-serierna är ju fantastiska. Bronsen är magisk. Rougerna är så fina. Men de här highlighterna har de, they need help, så att säga.
Vi ska pudra lite. Jag tog fram två puder för jag visste inte riktigt vilken fil jag vill gå på. Jag kommer gå på den lösa. Det här är Luminous Pressed Powder. Det är Luminous Pressed Powder från Lumene. Och det här är från Mili Cosmetics, grundaren utav Makeup Stores nya märke. Och det här är Setting Powder i Cream. Och först vill jag bara visa varför jag inte tycker om det här Lumene puder. För att det här är, nej, jag vet inte om det syns. För det första så är det ganska mörkt. Alltså det här är nummer 0, alltså Universal Glow. Jag ser orange ut utav det här. Och det är glitterkorn, så det är ett orange puder med glitterkorn. I don't like that. Mili Cosmetics pudret däremot är ett, jag gillar inte förpackningen, den är väldigt väldigt bulkig. Men det är väldigt många löspuder. Jag gillar inte heller vad säger man? Den här förpackningen, det har jag också pratat om många gånger. Att den här mesh-grejen, jag brukar skära ut dem. Applicera med en puff. Först ska jag bara se här om jag kan, om det har lagt sig lite, vilket den garanterat har. För Makeup by Mario concealern suger. Den här är ett, vilken jävla färg. Alltså det är så dålig färg. Och det är väl kanske i och för sig inte Mili Cosmetics fel. För att det finns ju säkert människor där det här är en perfekt färg på. Men alltså den här gör ingenting för min hud. Ja, man blir matt, men den sätter ingenting. Jag tar lite puder på andra ställen också, så att vi jämnar ut färgen lite lite grann. Vi kommer göra det med bronsen här nu, så det ska nog lösa sig. Men alltså den här gör ingenting med. Jag kan inte, alltså jag kan inte. Jag vet att den här concealern under är katastrof. Men alltså allting med, jag vet inte ens vad jag ska säga. Allting med den här är katastrof. Inhaleringen är, hej, jag håller på att dö. Jag gillar inte förpackningen, jag gillar inte färgen, jag gillar inte den ser ut på huden. Och den är väl inte för mig då. Jag är väl alldeles för jävla torr på den här, men jag fucking avskyr pudret. Och mer än så kan jag inte säga. Och så får jag spraya skitnära nu då, så vi får någon jävla mist från den här Gucci. Gud, jag hade typ glömt bort hur mycket det irriterar mig. För de här har legat i en låda med typ så här shit I don't like, shitlist-lådan liksom. Nu ska jag få någon jävla mist, så får jag ju för fan spruta till fucking övermorgon. Så är det med det. Basen ser ju sisådär ut, men jag tror som sagt att det kommer att re ut sen när vi har lite bronzer och så på oss. Jag låter mig torka först och så kör vi. Åh, gumman kommer behöva göra om sina underögon, kan hon ju meddela innan hon lämnar hemmet. Okej, jag vet inte ens vad vi har kvar för att jag är i aftershock. Men jag tänker ta lite av Kylash mascaran även under ögonen. Jag är ju en mascara under ögonen kind of girl. Och jag vet att alla inte är det, men jag är det. Och jag tycker att alla som inte är det har fel, men det är bara min åsikt. Så är det med det. Ja, vi har ju bronzer då, ja. Och alltså jag tror inte någon har missat det, men det här gillade jag aldrig. Det här är alltså från Mace. Och vi har pratat om det här, jag gjorde nyligen ett fullfest med influencermärken. Och jag vill säga det att produkterna från den här kollektionen är inte dåliga. Alltså om vi bara tittar på själva innehållet in the pan, they are not bad. Samma sak gäller highlighten och så. Men hela helhetsintrycket är hella dåligt. Det är billiga förpackningar. Det är konstig liksom val utav produkter. Eller konstigt, det vill jag ta i. Men jag vet inte, hela valet av märket är väldigt konstigt. Jag har den här i färgen, det står inte. Jo, Alba Bronze. Och den här färgen är bäst utav färgerna jag fick alla när de släpptes utav märket. Den är bäst, men den är inte bra. Det är någonting med undertonen för mig som liksom, det går inte hem. Och det ser ni ganska fort. Shit, jag kommer få göra om hela sminket innan jag går. Jag lägger väl lite mer på toppen, det brukar gå bra. Så viktigt är det inte, jag ska inte gå på galagräs. Nej men alltså, och den här bronsen är inte dålig, den är ganska lättjobbad. Och den är fin och fräsch. Nu ser man inte heller under ögonen alldeles för katastrof. Jag kan nog lägga ett uppljusande puder här under, så kommer det nog bli helt ok så att jag kan gå ut. Men det är inte en favoritprodukt av den enkla anledningen. Jag tror kanske att ni ser att den har liksom, okej, om vi börjar gå tillbaka. Den har inget skimmer eller glitter i sig, men den har en lyster property i sig som kan upplevas lite fläckig på huden. Och det tycker jag att den här produkten gör. Alltså den blir lite
lite lite fläckig. Och vanligtvis så tycker jag typ att jag kan rädda upp det lite. Nu är det väldigt mycket som är lite så halvfel på ansiktet, och därför tycker jag I can't really make it work. Men vanligtvis så kan jag det. Och jag tycker inte att det är en dålig produkt. Det är inte såhär bara, gud jag hatar den, den passar inte alls. Men jag tycker för prispointen, förpackningarna känns billiga. Det känns inte som ett superspännande varumärke och så. Så blir det liksom inte så. Det blir ingen 10 poängar från mig. Hur mycket de än skulle försöka. Och jag gillar det helt enkelt inte. Hur räddar man läppstift som man hatar färgen på? Jag gjorde ett fullt YouTube-avsnitt där vi testade KKV Beauty. Alltså Kim Kardashians Skin by Kim. Deras nya smink. Och jag köpte 2 färger utav läppstiften. Jag tror att det finns typ 15. Det här är de 2 färgerna som jag valde. Och jag kan inte använda dem här för jag ser helt galen ut i de här färgerna. Även med de matchande läpphänderna. Då ser jag ännu mer galen ut. Så hur jag tänker rädda det då är att jag tänker ta en läpphänna som jag verkligen tycker om. Jag tror att jag tänker använda Icy Rose. Det här är Rebecca Stella Beauty. Tycker skitmycket om den här. Både formula och färgmässigt. Okej, så jag tar då en läpphänna som är... Prata snälla Margareta lite mer när du gör läpphänna. Jag tar en läpphänna som jag tycker om helt enkelt. Det här är en så jävla fin färg. Jag jävlar vad jag overlinade idag. Jag brukar inte göra, jag vet inte vad som flög i mig. Det är Lisa Borg-videon i Spackla och Kackla. Åh, ni sett min nya YouTube-serie? Det måste vara det som har influerat mig. Hon gjorde mina läppar så himla nice i den videon tycker jag. Hur som helst, jag kör en läpphänna då som jag tycker lite bättre om. Och sen så kommer jag att köra den ljusare av de 2 tror jag. Som heter 01, 02, 01 tror jag. Så här. Här liksom. Tänk mitt på läppen. Så det blir lite ombre. Nej shit. Jag gillar inte den här färgen ändå. Jag tänkte typ att det här skulle funka. Och de är så matta. I och för sig så är det mer en personlig preferens än någonting annat. Men de här läppstiften från KKV är hella torra och matta. Men det är ju många som gillar det. Okej, alltså jag kan inte hålla mig, I'm sorry. Jag tänker ta Milks Kush Lip Oil. Det här är vattenmelonen. En av mina senaste favoriter. Alltså verkligen, de är så sjukt återfuktande och oljiga. Och där hörni så har ni min färdiga look. Och det enda egentligen som jag absolut inte tycker om är ju att det är mycket mörkare här. Men det är ju helt ärligt mest färgvalet och inte så jättemycket på produkten. Det som jag tycker är den största typ vinnaren i det här är ju faktiskt foundationen. För den gick alldeles utmärkt att blanda ut med olja. Vilket också är ett alldeles utmärkt alternativ om du oftast vill ha matt, men ibland att den upplevs lite för matt. Så måste jag ju säga typ att det är det som funkar mest. Eller så. Annars så tror jag att ni har fått de flesta utav mina åsikter under den här videon. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den. Och om ni tycker om den så gör jag fler. Glöm inte bort att lämna en kommentar nedanför. Och om ni inte har sett min nya serie Spackla och Kackla, så gå in och kika. Första avsnittet ligger redan uppe på min YouTube-kanal. Tack för att ni tittade idag. Glöm inte bort att prenumerera. Och så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!